Välkomna in till badrumsskåpet. Idag ska vi gästa en favorit i repris. Det har hänt så mycket sen sist vi såg. Jag som person har blivit en annan människa av hela den här resan jag gjort senaste året. Sedan sist vi var här så har hon fått ett till barn, flyttat och startat ett klädvarumärke. Häng med in nu till Sanna Jörnvik. Nu blir man liksom upphämtad här. Alltså så flott. I en flott bil. Jag säger ju att hon är Sveriges Hailey Bieber. Alltså, wow! Vilket bemötande man får. Vilket välkomnande. Okej, så nu är vi alltså på väg till ditt favoritfik eller bageri, eller? Ja, alltså det här är ju mitt och Kalles absoluta favoritcafé. Vad ska man säga, lunch. Det här är liksom som ett italienskt hål i väggen. Våra gamla grannar. Mannen är italienare och hon har ju liksom hakat på det här. Åker så det är ni verkligen ofta och handlar här då? Ja, ganska ofta. Kalle brukar ganska ofta faktiskt åka hit och köpa frukost. Åh gud vad mysigt. Okej, jag springer in. Vad har jag här? En cappuccino. En cappuccino. Ja. Bar Italia. Bar Italia. Gud vad trevligt. Okej, så nu åker vi då Hem till hemåt. oss. Ja, Ja. hemåt. Okej, vad är det vi har här? Varför är det så många muggar? Jag blev överraskad med någonting som hon skickade med. Jaha. Och sen har vi här, tror jag, vi har våra favoritmackor. Som ni ska få se. Nej, jag vet faktiskt inte vad det är. Hon skrev att jag skickade med en dessert till er också. Så det var liksom inte vad det är för någonting. Men det som vi liksom är här för, det är ju mackorna. De är ju... Det är de ni alltid köper. Alltså, och det är liksom med cotto, gurka. Ja, det här har jag sett att ni har ätit någon gång. Har du det? Ja, det ser så gott ut med den här gurkan. Men det ser typ inte så mycket ut Jo, på världen. nej men det ser jävligt gott ut alltså. Men den är bra. Skål. Den är bra. De har botox i käkarna, svårt. Du har inte botox i käkarna. Jag slutar med det nu när jag gör min insulin. För att de har liksom slappnat av. Men sen får jag Jag börja funderar igen. på att börja sluta. Varför? Börja sluta. Jag tycker ansiktet faller. Vill inte det ska falla Vad mer. gör du för fel? Gnisslar. Alltså jag gnisslar på ett sätt som är... Så jag tänkte bettskena kanske istället. Det är nog Det bättre för många. är weird också varför jag inte har det. Tandläkaren har sagt det i 10 år. Kan vi inte göra en bettskena nu? Det Sist hjälper ju. kom jag inte på min tid. Nej. Det är som att jag har skräck för att göra den här bettskenan. Det är också, Vad är det för god? gott? Det är någon så här god sås i här. Ja, det är verkligen sås. Det är inte bara Det är lite inte- senap. Nej, och inte ett litet smör bara. Nej, det är lite sås. Men det här är så gott. Det här är ju favoriten. Och med gurkan. Men jag undrar vad är där i då? De skickar med tårta. Oj. Tårta. Är det någon pistagehistoria tror jag? Ja, det är nog någon form av grädde. Nej men här är sylt. Ja, sylt. Men du, hur länge är det sedan ni flyttade in här nu? Ska vi se, oktober till, vad är vi nu, maj. Ni har hunnit fått det jättefint. Ja. Var det så här renoverat? Bra mukbang. Köket är typ det enda vi har behållit. Men vi har målat överallt. Men Ja. jag fick ju stroke, har jag sagt det eller? Nej. När vi flyttade in här så var jag var iväg på jobbresa i typ 2 veckor i sträck. Så Kalle var typ själv med inflytt. Jätteschysst. Ja. Så jag bara, vi måste måla innan jag flyttar in. Jag kollar upp färger på typ ett flygplan. Nej. Bara skickar. Kalle bara, ska vi inte vänta tills vi flyttat in istället? Som en rimlig person säger. Provmåla Och jag lite. känner så, nej vi kan inte göra det för vi har små barn, det måste vara klart innan vi flyttar in. Mycket bättre, annars kommer vi aldrig göra det typ, sa jag. Det hade vi gjort, såklart. Så när jag liksom började flytta in mig här känner jag bara att vad i helvete var det som pågick? Jag har aldrig dats till gråa färger. Jag är inte grå överhuvudtaget, så jag tycker inte om grått. Nej. Hela vårt hus är grått. Och det är också så 50 nyanser av grått i vårt hus. I Vad alla rum. tänkte du? Vad såg du när du kollade? Jag tänkte bara, vi gillar ju köket, det ska vi ha kvar. Okej. Tänkte jag. Så Då det får vi- var så här? Köket var den här färgen. Och då tänkte jag, alltså inte väggarna, Nej, okej. bara Så det har själva du valt. köket. Ja. Ja, det hade jag lättare att bara lacka om luckorna. Ja, exakt. Ja. Gör om det och så tar vi en annan färg i hela Ja, huset. exakt. Så nu är det grått. Allt är grått. Kommer du göra om det? Men jag försöker ju jobba på den kampanjen till min man att så här, vi behöver göra det här. Och han är ju bara så här, han lyssnar inte ens in det.
För Han bara, jag "Vi kan pushade inte." så hårt om att vi skulle göra det här. Så Kalle var ju den som fick liksom styra upp med målare och det, åka hit och lämna färg, hämta mer färg, lämna färg. Du vet, också så själv med 2 barn. Alltså jag är en häxa. Och sen häxa. när du kom hit då var det så, vad är det här? Ja, men först var jag så här, åh vårt nya hus, vad härligt. Typ så. Sen gick det typ en månad jag bara, färgen är lite off. Typ så. Och sen har jag gått och grott på det här och jag berättade för Kalle typ i mars. Jag bara, jag måste ta upp en grej med dig liksom. Och han var så, vad har du gjort nu? Jag bara, jag har inte gjort någonting, jag bara känner. Ja, vi kan måla om 10 år. Jag bara, 10 år. Absolut inte. Nej. Men han ska till Japan nu om typ en vecka. Och då ska man där i 2 veckor. Gud vad trevligt. Så min plan är då att jag ska kanske ta hem hit någon målare. När han är borta i 2 veckor. Ja, det kan du göra. Ja. Men alltså, det har ju hänt så mycket sen sist vi sågs. Då hade du 1 barn. Vi bodde i andra huset. Du hade inget eget företag. Eller du var ju alltså så. Men, Man drev ju bolag. Liksom. Ja, men nu har du ju liksom ett helt brand också. Men vi kollade ju och vi trodde det var 3 år sedan typ, eller? Ja, 3 år sedan. För ni hade nyligen Vi har gift er. precis gift oss och det är 3 år sedan nu. Sjukt. Det går så fort alltså. Ja. Jag är så vet inte. spänd på att se hur ni bor här. Ja, men det är mysigt. Hur liksom skiljer sig huset mot ert förra hus tycker du? Varför äter jag nu? Det här är ju större. Så vi vill ju dels flytta dit större tror jag. Och här tror jag vi kan bo länge. Alltså, Barnen känner kan ni vara att- tonåringar här och vi kan bli gamla typ. Så. Men då kan du verkligen måla om, känner jag. Jag vet. Men Alltså- också så här, Kalle är så vi ska bo här länge så då kan vi ta dem länge. Och jag är så, Nej, gör det fint direkt bara. Gör som du vill ha det. Nej, så att men vi ska ju bygga ut och alltså, vi har ju mycket planer för huset. Liksom. Vi ska bygga ut på 2 ställen på övervåningen så det blir liksom typ 2 rum till. Sen källaren är också ganska stor men den ska vi blåsa ut och göra typ gästrum och som Sam kan ha sen typ som tonåring. Liksom. Åh gud, tänk dig. Alltså hänga där nere Ja. och så gamea. Man ser bara Bjuda skor i upp. hallen och så undrar man vem är där nere nu. Så stora skor också. Och det bara, blev det så här. Exakt så. Så det blir nog bra. Men vi hade ju vattenläcka här nu förra veckan. Det där försöket är typ här. Söndertaget. Vadå, någonting hände här. Ja. Men det går att åtgärda. Ja, jo. Förutom att vi behöver riva ut hela källaren. Och då målas de sen. Exakt. Alltså, det bara... Lika bra. Lika bra. Gud, det är bra övertalningskampanj det här. Visst. Är det här liksom kyl då? Ja, du vill gå in i den? Ja. Det var Klas har kallat mig i morse. Ska hon gå in i kylen och sånt? Och jag bara, jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Var han oroad? På egen risk. Ja, men det får vi väl öppna och se. Vem av er är mest oroad för sådana saker? Om någon så här, tittar in i Jag börjar skita i lådor allt. eller så. Ja, det gör. Ja. Om du öppnar mina lådor, då är det ditt problem. Ja. Så känner jag. Det ser väldigt städat ut nu i alla fall. På ytor. Men jag är ju sån som jag drar ner grejer i lådor och hoppas på att ingen någonsin kommer öppna Nej, där. det är mitt Förutom bästa. typ mitt badrumsskåp. Där måste jag ha lite hygieniskt. Ja, och där måste Förstår man du? kunna hitta om man vill ha sina grejer. Men jag är också så med allt annat kan jag ta så och öppna en låda. Men här är liksom, det här är ju helt OK nu. Det kan se värre ut. Men det är också... Ja, men vadå? Ginen och eyepatchesarna och japanska maskerna. Bubblet, är på kylning. Vi dricker aldrig bubbel. Det är därför man Gör har ni bubbel. inte? Vad dricker du? Ja, bärs? Ja, typ. Eller drinkar gör vi ibland. Varje fredag brukar vi dricka. Nej, gör ni? Ja. Vadå så mysigt att ni gör drink? Fredagsdrinken brukar vi göra. Nej. Jag kallar det. Då är oftast så är det liksom... Som Magnus Uggla. Har du sett honom på Instagram? Ja, men Nej, gud, jag- det har jag inte ens tänkt på. Han gör sin fredagsdrink. Där har ni den! En P3! Fattar inte varför den heter det. Nu har jag inte ens smakat på den. Hoppas den är god. Skål, ha en trevlig helg. Jävligt god. God den där med raspberry-grejen alltså. Tummen upp för det! Det är så inte Stockholm att hålla på så. Vi har haft ett sånt koncept varje fredag. Att det är en av oss som styr. Och då ska man gärna ha en bricka med ett specifikt tema. Och göra en drink gärna i samma tema. Så då är liksom, ibland så är det då, ja men nu för ett tag sedan så gjorde vi lite så här, då gjorde jag amerikanskt tema typ. Så jag gjorde wings med ett blue cheese dip och så gjorde jag Bloody Marys och så. Och ibland så gör vi spanskt tema. Men Alltså, gud, och så sitter ni. Gud vad mysigt. kolla på film typ. Ja. Ni bjuder liksom inte över några? Nej. Nej. Jag undrar om vi ska liksom dra oss vidare. Gud. Vet du, det är något som doftar väldigt gott. Undrar vad det är? Jag kände det direkt när vi gick in. Men det är rumspray. Och det doftar hemtrevligt. Men jag vet inte vad den heter. Det är en speciell doft som Rituals har som bara finns i Amsterdam. Va? De har en sån egen Amsterdam-doft typ. Så den är det. Men man kan nog beställa den online. Men de har den inte i butikerna vet jag i Sverige. Men, gud, Men den är för det jättetrevlig. doftade ju så hemtrevligt tyckte jag. Ja, Elin. det var bra. Väldigt fint. Tack.
mycket liksom större och luftigare än vad ni hade. Ja, För men det det kändes är som ert vardagsrum var ju ändå ganska litet där när ni hade i förra. Oj vad mysigt också, kan ni elda här? Ja, men det gör vi faktiskt mycket. Ja. Det är sånt man tror att man inte gör. Vi sa att det kommer man väl göra första veckan typ, men vi eldar typ varje kväll. Det känns väldigt din stil. Tycker du det? Ja, med liksom det här svarta, zebra. Jag får panik, alltså jag hatar inre, det är det värsta jag vet. Aha. Jag kan alltså jag får stroke. Ja, men det får jag med. Jag kan, alltså jag är så här, jag ser någonting så jag bara gud vad fint det var och så ska man testa hemma och man bara jo. Ja, jag Så. vet inte hur jag ska få ihop det. Nej. Jag vet Så någon fin grej och sen vet jag inte. Det vad går blir. inte. Nej, men här har du lyckats. Ja men tycker du det? Ja, för att det också är så här, där är 2 liksom fåtöljer. Ja men mattan är ju för liten. Den har vi fått, den skulle slängas. Ja, förstår. Den skulle ha varit snäppet större. Men mattan ska egentligen, jag vill ha en brun matta, en stor brun matta som går hela vägen hit. Ja, vad fin. Och här har de lekt. Här leker vi. Här leks det. Med Här ett leks det. litet kök. Och här då? Vad Här händer här? bakom är ju då vår toalett. Det är jätteoklart att den är här. Men det här Är det ska här ju- en toalett? Ja men det här ska ju renoveras. Men det är inte här du är och krämar dig? Nej. Alltså det här, jag skulle typ vilja säga att det här är en sån här klassisk bajstoa. Förstår du vad jag menar? Det är perfekt för Kalle att gå dit på morgonen. Precis. Och så kan man liksom dra Ja, för. så man verkligen Kom inte gömmer ut. sig. Ja. Man har Exakt gömt så. sig för barnen och sitter där inne. Tycker du att det känns konstigt att visa upp sig fram? Lite. Men om vi tänker till när vi såg sist. Din liksom jobbnivå som du hade då, när du inte hade ditt klädvarumärke jämfört med nu. Hur stor skillnad är det? Jättestor skillnad. Ja, det är det. Alltså jag tror att så här, jag som person har blivit en annan människa av hela den här resan jag har gjort senaste året. Jag har blivit liksom jätteförändrad tror jag på ett sätt, samtidigt som jag är ju samma människa som jag var då. Men det har ju hänt någonting med mig som person. När man liksom, kanske tar på sig så mycket jobb. För några veckor sedan, alltså i typ februari, då var jag så här, jag tror att jag håller på att gå in i väggen typ. Att jag kom hem och kräktes varje dag för att jag var stressad. Jag hade konstant hög puls, jag kunde inte sluta gråta. Jag grät varje dag. Jag kunde inte sluta gråta. Och det var någonting, så jag var så här, det var någonting som höll på att hända tror jag. Och då fick jag nog lite så här, framförallt folk runt mig var så här, min mamma så tycker att det är värt det. Liksom. Och då var jag så, jag vet inte. Så jag tror att det är, vi drar nog igång en karusell som var lite för stor för oss själva att hantera. Sett till erfarenheten vi hade. Men nu håller man ju på liksom, man får ju då ta tillbaka lite på, vänta nu, vad gör vi, hur gör vi, hur kan vi göra rätt och vad kan vi liksom tweaka för att vi själva ska orka med det också. Jag tror att innan tyckte man att man hade mycket jobb för att det var ens liv där och då. Men om jag själv skulle jämföra, om jag bara skulle göra liksom influenceriet nu, jag hade haft så mycket tid. Ja. Alltså jag hade haft mycket tid. Jag hade haft så mycket tid. Ja, och det är ju lite mer så här, du gör lite vad du vill. Exakt. Blir det ingen video imorgon så blir det ingen video Nej, imorgon. precis. Alltså Det du är- behöver göra dina samarbeten kanske, men annars kan du ju liksom Exakt. göra lite vad du själv känner. Nu måste du ju göra grejer. Ja. Alltså, ja. Jag måste ju vara på Andra plats. personer är med i det. Det är möten. Det förväntas, det ska lanseras. Ja. Alltså Det är pengar i det också. Ja, och det är ju liksom... Jag tror det var lite det som gjorde att jag blev så jäkla stressad. För att jag har ju finansierat allting själv. Det är ju en liksom, bransch som är väldigt svår att ge sig in i. Alltså att lyckas i klädbranschen är typ liksom 1 på 100. Ja, det. Och det krävs så mycket pengar, så mycket jobb, så mycket kraft att lyckas med det liksom. Till slut blev det så att jag tar inte ut någon lön utan jag bara puttar in allt i företaget hela tiden. Och jag hade 2 anställda som ska få lön och saker och ting som ska gå runt. Det är tullar som höjs i takt hela med den liksom, grejen. USA-grejen. Så jag var så här, hur ska jag som person klara av det här? Och då får man nog någonstans så här, vänta nu tar vi tillbaka. Det är ingen som tvingar mig att lägga ordrar hela tiden. Utan jag kan ju själv styra hur mycket produkter som kommer ut och inte. Så vi gjorde ett litet omtag kring hur vi ska gå vidare framåt för att vi fortfarande vill hålla det vi gör men ändå kunna bli lönsamma. Och någonstans har vi landat där att vi snart börjar nå break-even och då kan man liksom se lite ljus i tunneln igen. För det är också svårt, man har ingen aning vilken kapacitet som behövs. Alltså hur ska vi bygga hemsidan? Hur ska vi se till att lager och logistik fungerar? Hur får vi hem våra produkter? Produktutveckling på det. Och sen på det så är ju all kampanj och allting som du ser utåt och bara det. Alltså, det första ett företag anställer när man har möjlighet att anställa är en content creator. Men det har ju inte vi utan det är ju jag. Ja. Så det är liksom, det är så mycket roller som ska fyllas på så få personer. Så det har varit liksom det mest utmanande jag har gjort någonsin tror jag. Men var du beredd på att få kritik? Ja, absolut. Vi var ju, alltså det visste man ju. Däremot hade vi ju säkrat upp ganska mycket så att vi är ju samma typ av code of conduct som typ Lindex och Kappa och alla stora svenska varumärken har för att vi är ganska bulletproof där. Men sen vad folk tycker och tänker om ens varumärke, det är ju en annan sak.
Ja, och det känns som att man kanske blir lite, alltså synsättet för att man är en influencer och så vidare kanske blir annorlunda 100%. mot om det är någon annan. Ja, och sen tror jag också, jag var ganska ödmjuk i början av det här samtidigt som att man vill skynda fram för man var så taggad. Så jag tror att vi också, eller jag framförallt tog väl ganska mycket råd och tips och lyssnade in personer jag kanske inte skulle tagit råd av nu i efterhand. Som har satt mig, det har varit väldigt dyra misstag för mig som person att ta in råd från folk jag absolut inte skulle ta råd från idag. Liksom. Så man känner så här, varför lyssnar jag inte till mig själv? Jag hade ju en magkänsla att det här är fel. Men ändå så tänker man att men de kan det här. Typ. Ja. Därifrån, jag tror man har sett det på varumärket också från och med i år. Nu gör jag så som jag vet jag från början. Med allt. Alltså med allt, med vårt liksom sätt att vi lanserar saker till hur det ser ut, till hur designen på plaggen är, till liksom själva från startidé till slutkampanj och slut till kund. Så är det 100% jag nu. Innan var det inte det. Nej. Och det är ju något man får betala väldigt dyrt för. Och det kan ju handla om att man överlever eller inte. Men det känns som att vi är på en väg nu där man ser ljuset i tunneln igen. Och då börjar det också bli kul igen. Men det känns som det är så lätt att göra det misstaget i början och att så många gör det. För att man är ju ny inför allt, du har aldrig gjort det här innan. Och jag tror man underskattar sin egna magkänsla och tänker att så här, jag ska bara ta in så mycket som möjligt från folk som är så erfarna hela tiden. Och det kan vara bra, men det är också en bransch som är så pass stor och bred så att en person kanske inte är rätt. Så det är hela tiden väldigt mycket sådana saker som man liksom lär sig på vägen och jag tror att inga bra beslut tas när man är stressad generellt i livet. Jag tror att det klarnar upp som mest när man får lite luft, lite andrum. Liksom. Och det är väl där någonstans som vi har landat nu. Och nu börjar man känna att så här, fan, det här kommer nog gå. Liksom. Och det är en väldigt cool känsla att så här, fan, nu säljer vi slut. Liksom. Men fanns det något tag där du kände, jag skiter i det här? Både ja och nej. Jag var väldigt nära där i februari när jag som person typ, det liksom speglar av sig på min hälsa att det här är inte bra. Liksom. Och mina barn, jag vill inte att de ska se en mamma som typ springer iväg och bryter ihop för att hon inte orkar. Liksom. Jag känner att det är inte rätt mot mig själv heller. Samtidigt som att när du vill någonting så mycket så är det också därför du bryter ihop. För att du är inte tillräckligt stark att bara säga, nej det här är inte rätt för mig. För så kan man ju alltid, man kan ju alltid vända. Jag har ju haft kampanjer med kunder där jag har varit såhär, nej vet ni vad, det här känns inte rätt, jag hoppar av. Och då har jag ju inte brytt mig om det. Då släpper jag ju det samma sekund. Att säga, det var inte rätt, punkt. Men när man bryr sig så mycket om någonting så tappar man ju typ lite sig själv. Med det sagt så har man väl blivit mycket tryggare i sin egna magkänsla. Typ. Det känns som att det är typ oundvikligt att inte gå den här vägen. Ja. Alltså det kommer bli så 100%. för de allra flesta när man startar någonting. Man vet inte riktigt vad man gör, man vet inte vem man kan lyssna på och felet kommer bli, alltså det kommer hända något och sen får man ta omtag och så blir det rätt. Jag tror att det är svårt och jag tror att det är väldigt svårt att göra rätt från början med allt. Och jag tror att det som vi kanske anser är dyra misstag idag kanske man om 5-10 år tänker att så här, ja men det var typ oundvikligt. För att vi lärde oss så mycket av det. Ibland så behöver man inte uppfinna hjulet igen men man kanske ändå någonstans måste se. Det kan hända att vissa grejer var jätterätt för oss. Eller inte. Det måste vara så sjukt att starta något sånt här för jag tänker bara att man är ju helt grön med allt. Alltså man vet ju inte hur hanterar vi en retur? Hur gör vi det där? Vart ska lagret? Alltså, Ja. Men hittade du då personer ändå som hade gjort liknande resa som du? Ja, inte riktigt, men de jobbar jag ju kvar med. Ja. Och inte riktigt, inte den här skalan. De har varit med på projekt som kanske är liknande, men inte all in i den här skalan som vi jobbar i. Vi var liksom inte beredda på att första dagen hemsidan kraschade hela dagen typ. Och vi bara, vad gör vi? Vi sitter i kundsupport till liksom en webb liksom, sida, Wordpress typ. Hur lätt är det? Och komma fram till en sån när vi sitter och kraschar. Vi har ingen tekniker här på plats. Alltså, det är sådana grejer som man som tidigare, jag tror kanske speciellt som influencer, är så jäkla van vid att saker bara löser sig. Någon löser det Någon kanske. löser det, exakt. Någon löser det alltid. Har du något sånt där som du verkligen ångrar? Att du inte gjorde annorlunda eller? Alltså jag tror så här, vi pratade om det här faktiskt nu för ett tag sedan vi hade ett möte. Att så här, fan, om vi skulle gjort om och tänkt om, då skulle vi kanske lanserat nu. Fattar du? Att man har 2 år bakom innan lansering. Och att man verkligen har jobbat och men när ni lanserade det, kände du 100% fan vad jag är stolt, nöjd, det här är perfekt? Ja, det gjorde jag. Men vi hade inte stresstestat våra produkter tillräckligt. Nej. Så vi hade tweakat på mycket grejer på våra produkter. Som man i efterhand tycker är självklart. Ja. Alltså verkligen självklart. Men vi hade liksom inte stresstestat saker och ting tillräckligt för att
kunna veta att det här är 100% en bra produkt. Designen är fin, men typ på vår kappa som vi släppte, då var det så här, vi tänkte att så här, handmade bälten, det är ju jättebra, för då har vi en handgjord detalj på våra kappor, det är ju jätteexklusivt tänkte vi. Bara det att då blir det ju mänskliga faktorn som kan fela på produkter. I form av att liksom såna här bältesringar faller av för de är inte tillsatta ordentligt. Då kanske en maskin hade varit bättre. Alltså det är mycket sådana där grejer. Och det hade vi ju, det förstår vi ju nu när vi själva har, jag bar ju min kappa hela vintern. Och det hände ju mig med bältet typ. Så det var ju vissa sådana grejer som man så här inte hade gjort om. Om man hade stressat. Typ, nu har vi provat ut kashmir inför hösten. Som jag har då gått i nu i liksom 3 månader typ. För att verkligen testa, är det här en bra produkt, är det en bra leverantör? Ja, hur håller det? Exakt, blir det nopprigt eller liksom hårar den av sig? Allt sånt där. Och du har ju liksom kommit fram till att nej, men det här är inte tillräckligt bra för att vi ska släppa det nu. Då gör vi inte det. Nej. Utan då kollar vi en ny fabrik och fortsätter. Och så gör vi ju med allt nu. Men känns det som att du har kommit tillbaka till att du inte har liksom magsår konstant? Ja, absolut. Alltså, nu har jag också blivit mycket bättre på att hantera det. Alltså, jobbet är jätteviktigt för mig. Men det är inte hela mitt liv. Nej. Så någonstans så får man stänga dörren till kontoret och åka hem och släppa det. Sen såklart att jag ältar väl mycket grejer med min man lite för många gånger också. Och så fira en vinst i 1 dygn och man så sörjer en förlust i 1 dygn. Sen får man bara gå vidare och släppa det. Ja. Men under tiden har du behövt ta hjälp för att jobba med det här? Eller har du ändå känt att du känner ChatGPT. Har du varit din psykolog? Man har väl inte tid att gå till psykologen nu liksom. Jag har ju tänkt hela tiden att jag behöver gå, Kalle har varit så, du behöver gå till en coach eller någonting. Kanske inte psykolog, du behöver gå till en coach, en bolagscoach typ. För att få liksom råd. Men jag är så, när ska jag ha tid med det? Så jag sitter istället och ChatGPT mig fram. Vart ser du att, för jag antar att ditt största fokus är brandet. Alltså att det är det du kommer lägga din tid och energi på. Absolut, det är Vart det verkligen. ser du om 5 år? Då är drömmen att kunna skicka i hela Europa typ. Bara det är ju liksom stort. Och där har vi har en hel del efterfrågan, typ speciellt Norge och Danmark, för där har jag en del following. Som är liksom griniga för att de inte kan lägga ordrar. Så där är väl liksom fokuset. Men sen alltså, vad ska jag säga nu? Det är väl bara att vi ska hitta våra grejer som vi verkligen tror på. Och kunna sälja en större massa av det helt enkelt. Men vill du göra som en core collection eller vill du mer släppa säsongsgrejer som inte kommer åt? Hela liksom, idén med brandet är väl att det ska vara en komplett garderob. Alltså hänger du med på våra släpp, då kommer du ha en otrolig garderob. Liksom. I alla livets tillfällen. Som när du går på stranden så har du en bra badkollektion. Det kanske vi inte gör nästa år, vi kanske utökar den med något. Men nu har vi liksom satt den, vår core collection där. Och så samma sak med resten av liksom det som kommer. Att du ska kunna ha en bra kapselgarderob men också med plagg du kan bära i liksom livets alla tillfällen mer eller mindre. Så det är liksom målet med brandet generellt. Men vad har du fått prioritera bort i ditt liv för att ha tid med allt det här? Vänner ska jag säga. Alltså sociala. Det som inte är lätt till hand om man säger så. Ja, för alltså, familjen kanske och det vill du ju inte. Nej, det är ju, barnen är ju min, och Kalle det är ju min prio 1 alltid liksom, i livet. Men, och jobbet är ju fortfarande viktigt, som sociala mediejobbet blir ju minst lika viktigt nu på grund av liksom hur cirkeln går runt. Alltså den tummar jag ju inte på alls. Men mycket är nog sociala, alltså gamla vänner som man kanske innan träffade på middag lite oftare. Där är man ju liksom, det är katastrof. Det har jag inte sett på länge. Nej, alltså det är tyvärr liksom. Nej, jag fattar det, för all fritid du har måste du ju nästan lägga på barnen och vara hemma och liksom göra sådana saker. Men ingen mer podd och du kör lite YouTube eller? Nej, nu var det länge sedan jag kollade på Elin. Nej, just nu inte, men jag tycker att det är väldigt roligt. Jag vill ju klarna upp lite grann och ha lite tydligare arbetssätt för mig själv när det kommer till allt man gör och kanske då faktiskt få in lite mer sånt, för jag tycker att det är väldigt kul fortfarande. Så att vi får väl se. Men ingen podd och den har vi lagt ner för liksom, det är ett tag sedan. Men ni bara slutade? Ja, ni sa aldrig att ni slutade? Nej. Det var bara, kom inget mer. Vi höll på i typ 5 år. Och vi kände båda att... Var det 5 år? Ja. Skämtar du? Jag trodde det var så. 1,5. Nej, vi höll på i 5 år. Så vi kände nog till slut att så här, vi kanske bara ska vara polare på liksom, inte jobbsidan. Och så. Så att jag tror det är skönt för båda. Ja, men du är inte heller alltså du hade inte... Jag kan sakna podd ganska mycket för det var så kul. Det var ett väldigt kul forum liksom. Jag har alltid velat ha en podd med Kalle, men han vill inte ha en podd med mig. Skulle ni vilja ha fler barn? Ja. Många? Alltså det beror på vad livet tar en. Men nu känner jag om allting lugnar ner sig lite och man får lite mer ordning och reda på sitt liv. Då vill jag gärna ha en 3. Jag tror att Kalle börjar känna lite så också. Han har ju sagt till mig sen jag startade här och jobbar så mycket. Han bara, vill du vara hemma? Då kan du vara hemma. Då kan vi skaffa 3 barn nu som du vill ha. Du vill jättegärna ha fler barn. Kör hårt, du vet så.
Han bara, liksom, Han bara att du inte ska vara så här som du är nu, utan du får vara hemma. precis Alltså, så, exakt så. Du får pengar, du kan... Ja, men typ, han bara, vi kan ha hur många barn du vill. Ja. Bara du inte jobbar så här mycket. Typ. Men det är så sjukt att du bygger bolag och har små barn och vill ha fler små. Alltså, Ja, jag hur vet. ska du få tid? Nej men man är ju tokig. Men du, nu är vi uppe i ert sovrum. Ja. Här bor vi. Gud vad mysigt och vad härligt med den här mattan. Ja, här är vi. Men här ska ju byggas ut och grejer. Är det sen. liksom samma stil som i förra huset? Alltså kändes det som att du ändå har du tagit med grejer? Ja, både ja och nej. Kommer barnen hit? Alltså vet du, vår lilla sover ju alltid i sitt rum själv oftast. Hon är ju sån Aha. cool tjej liksom. Hon bara? Ja, hon är så, så bara får gå in och dra upp henne liksom. Men Kalle, jag sover så djupt. Men Kalle han sover här. Han Du sover då? på lite olika ställen. Alltså han brukar lägga sig med mig men han vaknar aldrig upp här. Antingen så är han inne hos den lilla eller så är han hos Sam eller så. Aha, han går runt? Varför? Det är därför han är så trött hela tiden. För att han får alltid han tar alla nätter. Ja, men då för att han vaknar eller? Det är Ja, bara... han sover lättare och han bara, du vaknar inte när barnen vaknar. Jag är så, jo det gör jag väl. Han bara, nej det gör du Du är inte. som en man sådär som många tycker om sina män. Manshaftig. Alltså, Ja. så, Gubb. vaknar aldrig. Exakt så. Men jag tar också alla morgnar, det ska sägas. Jag går alltid upp med barnen och gör vad i gör han ordning då? dem. Jag sover. Då För tar han har ju varit vaken hela natten. Så han är, jag är alltid den som lämnar och allt det där liksom. Här ser jag också att det hänger en ny design. Ja, det var det jag tänkte jag skulle ha på mig då. Men jag hann liksom inte med så långt. Jag hann inte stima. Det blev inte den. Nej. Det ser väldigt fint ut med det här. Den sitter jättefint på. Den sitter liksom löst över. Ja, precis. Men den sitter som blir en ändå mini... tight. Ja, eller? den sitter tight som en miniklänning. Ja, vad fint. Och så kommer den som är lite mer skir under. Jättefint. Så den är liksom en sån toppen, typ så flipflops. Eller den vita är jättefin till typ midsommar. Men det är också så fint med den här stilen med flip-flop. Ja, jag Alltså, älskar det. Jag är flip-flop lover, älskar det. Här är min garderob. Är det? Kan du Har du förstå? gömt den här? Ja, men kan du förstå att jag har en pax? En paxgarderob? Ja. Vad menar du? Alltså en 100-garderob? Alltså det här är allt jag har. Får se. Alltså det här är min garderob. Fucking skämtar med mig. Mina kompisar tycker det är helt sinnessjukt. De bara, du jobbar med kläder. Min kille klarar sig inte ens på det här. Det här är min garderob. Det här Alltså är sen, sjukt. jag har ju skor och sånt i lådor i källaren. Och Men sådär. hur kan du förklara för mig hur då? Köper du inga kläder? Ett ut, en in. En in, en ut typ. Ja. Att du inte alls någon som Fast går jag så har här ju på sommar- Zara och köper lite så toppar eller någonting. Men förr, nu har jag blivit lite mätt typ. Men jag har ju kläder någonstans i lådor också. Alltså typ sommarkläder har jag ju någonstans. Men så här jobb och grejer att du så, Det är nu ska jag sjukt. fota eller jag ska nej, det är iväg, sjukt. alltså. Ja. Men jag gör ju aldrig det längre. Typ. Har Men det är liksom, jag själv kan inte förstå. Det är för mig oförståeligt att jag har det så Ja, här. det är för mig helt oförståeligt. Ja. Det är helt sjukt. Men du opererade ju dina bröst här. Hur många veckor sedan är det nu? Ja, men nu Inte är det jättelänge sedan. januari. Aha, det var januari. Har du liksom din klädstil förändrats eller ditt sätt att klä? Eller liksom, Nej, jag skulle inte säga. Jag skulle säga att opererade du dem för att de var för jag har stor? haft, jag har eller? haft stora bröst. Ganska stora bröst, så storlek F typ. Kupa. Och ganska tungt, ont i ryggen och sådär. Och sen så efter 2 barn så blev det ju inte roligare. Nej. Jag blev inte piggare efter Nej. det liksom. Så jag gjorde en förminskning. Så nu har jag liksom en liten B-kupa typ. Jättenöjd. Och skillnaden nu är att nu är jag mycket mer vulgär i mina urringningar. Och jag älskar det. För det är det när man har stora bröst. Jag har också alltid haft stora bröst. Då tycker man allt blir ju vulgärt. Ja. Att vara, nej, Ja. man försöker ju inte ens. Öppen det, rygg går inte. nej, det går aldrig. Och man bara är lite urringning. Man bara, nej gud, det känns så vulgärt alltid. Så det är liksom, det är det bästa som har Ja, hänt jag typ. fattar det. Alltså. Så jag blir Allting bara så- sitter så bra. Ja, en liten sidenskjorta, lite öppen bara. Alltså det är så fint, det är så fint. Det här var det första jag köpte när jag... Hade du något sånt där plagg som du kände? Ja, alltid velat ha ett sånt här. Så det var det första jag köpte. Och skulle jag ha det på en shoot. Och jag bara, men gud jag kan ju inte... Det här kan jag inte gå runt med på jobbet. För då hänger den väl verkligen ner? Ja, det är liksom... Nippelsen är ju typ här. Ja. Fattar du? Men det är så jävla Ja, det är så snyggt. snyggt. Så det är verkligen, det har varit det bästa jag gjort. Alltså verkligen. Och också typ nu när jag tränar ganska mycket. Ja. Alltså bara att så här, kunna springa utan att det typ... För innan så, när du har ganska stora bröst så spelar det ingen roll vad du har för sport-bh. För att du har ändå tyngden framåt. Ja, så gud, många säger ja. du har inte rätt sport-bh. Man bara, tro mig jag har testat allt. Men nu är det så här, jag kan ju typ springa nästan näck liksom. Inte näck, men alltså så, jag kan ju ha en normal sport-bh från så H&M. Ja. Ja, alltså jag var på min första konsultation när jag precis fyllt 18. Och det är ju 10 år sedan. Så jag har ju velat det här länge liksom. Någonstans vill man inte heller normalisera Nej. med att hela tiden bara, det är bara att operera så blir du lycklig. Alltså så här, det är liksom Ja, men så är det ju svårt. inte. Men det där är ju verkligen en grej för sig själv. Det är ju inte för någon annan. Alltså Nej, det är nej, bara nej. för att
jobbig. Det har alltid varit jobbigt med ryggen, det är jobbigt med kläder, alltså sådana Ja, saker. alltså Det är inte- Kalle har ju varit jätteanti. Ja. Alltså alltså när jag sa att jag hade bokat operation, han var så här: är du säker liksom? Är det här du vill? Och så. Han har verkligen varit så länge du mår bra av det, kör. Men han var så här, det är ju jättebra som det är liksom. Ja. Han var jätterädd för att så här, hur kommer jag få hem en ny fru? Liksom så. Men nu ser de ju, nu är de ju pigga liksom. Nu är de pigga. Ja. Nu är Plus de att tillbaka. jag har blivit mycket mer bekväm Ja. i att ta för sig mer liksom. Och det är ju trevligt. Ja. Att man inte känner att man liksom ändå... För det är någonting som ändå sitter. Ja, men om man alltså inte är- i den situationen om man är väldigt så naken så Ja. blir jag är mycket mer bekväm med mig själv och det har han märkt av skillnad och det tycker han är jättekul. Ja, Så. nu är det lite mer liksom wild and free. Ja, wild and free. Ja. Här har vi. Här har vi det. Alltså det här ska ju också renoveras då på sitt. Så gulligt. Det var jag med Sam 2020 Det ser inte ens pandemin. ut som du. Nej, jag vet. Här är tanken att det här ska ju renoveras, badrummet. Okej. Det kan man säkert förstå. Och här ute, där är ju köket över. Så där ska vi bygga ut sovrummet. Så ska vi bygga en walk-in closet där. Det är Då ju får på du. daxen. Ja. Så där ska det bli garderob sen över hela. Våran liksom vuxna garderob. Här inne är ju toaletten. Så vi har ingen toalett här inne. Från andra sidan då Exakt. eller? Ja. Så planen är ju att riva ut allt det här, göra ett stort badrum fast med 2 ingångar då. Så barnen kommer in från ett håll men vi har Kommer också in där. vårat. Ja. Då vill jag flytta det. Allt det här ska flyttas i ljuset. Det är typ inte ha spegel utan bara fönster. Fattar du? Ja. Och liksom ha stort så. Badkaret kanske vi liksom flyttar ner till källaren sen. Vet, sådär. Gör lite mer vuxet och fint badrum. Så lite sådana där grejer som man får liksom tweaka till lite. Som att vi kommit på att vi ska i vardagsrum här uppe först upp nu. Innan så här, vad ska vi göra med ytan? Kanske ett kontor eller någonting. Så bara, nej men vi ska ha ett stort vardagsrum. Så vi Typ för barnen då? Eller Ja men för... typ för barnen, du vet, så de kan ligga och kolla film om vi är där nere och har gäster eller det, så. Så man kommer ju på grejer lite så för att det ska vara bra i Och framtiden. i källaren just nu, där håller ni bara på... Alltså det är ju badrum så ofta så brukar jag ut och duscha så där nere. Men nu sett i vattenläckan då så är det liksom ingen el. Vi ska riva hela källaren ska rivas ut. Och den är ju lika stor som grundplan. Så den är ju ganska stor det är källaren. stort. Ja. Så där finns det ju ganska bra space för både liksom Men ni ett kan liksom ha tonårsrum och... bio och grejer där nere. Ja, men någonting kan man ju hitta en på. liten sån. Kan ligga där och ha det så mysigt, barnen. Alltså vet du hur mycket jag har sett fram emot att se din beauty? För du vet att ditt avsnitt är ett av de mest, alltså produktmässigt, mest engagerande avsnitten. Det är så? Ja, där Men folk har gud. varit, alltså införskaffat produkterna, haft så här, jag köpte det här efter att du hade sagt det. Gud. Ja, så Känner ingen press? Nej. Nej. Så därför, och jag själv köpte ju jättemycket grejer. Gjorde du det? Ja, och jag kommer ihåg så mycket den här Dior-misten, kommer du ihåg det? Ja, men Du den är hade- trevlig. Ja, men den finns ju inte längre. Och du Så höll på trevlig. mycket med koppning, du hade mycket Jag är sånt. ganska dålig på det. Okej. Tyvärr, men jag kör sån här mask, IR-mask du vet. Ja. Den ligger där någonstans. Den är bra. Ja. Men okej, ska vi... Alltså, Go for let's it. dig in. Här har vi grejer. Här har vi grejer. Vad, Okej. Du får ju... Jag vill börja från alltså, din rutin. Min rutin. Kväll då tänker vi. Börja ikväll och så tar du dag. Börja kväll. Ja. Okej, då börjar jag alltid med sån här. Ta bort smink. Ja. Den tar jag. Jag har faktiskt en påfyllningspåse som man kan fylla på med. Jättebra. Jag har fått av min kompis Nova i Korea. Sen kör jag någon form av mousse-cleanser. Innan har jag alltid kört Coralis ju. Ja. Men nu har jag faktiskt gått över till den här för den är mycket krämigare. Den har jag aldrig testat. Den doftar gott tycker jag. Jag har lite svårt ibland för mousse för att jag tycker att jag blir lite torr. Men det är därför du ska använda olja först ju. Gör du det? Nej, Nej, för då blir ju inte moussen lika torr. sant. För det är när man bara tar mousse ibland jag känner mig lite sådär som att allt försvann. Men Alla då fett. tycker jag att den är grym alltså. Så den är toppen. Och efter det så, jag kör lite olika rutiner. För att jag har ju inte alltid retinol till exempel. Nej. Utan jag, så ofta så, den här kör jag varje dag. Det är som hypoklorsyra, den här Skinzoom. Ja, du vet. exakt. Men- Kliniskt ut. Ja, men den är lite snällare. Så den kan du liksom köra varje dag, morgon och kväll. Också typ spritsa ansiktet med eller så. Och den luktar inte lika mycket klor. För det är lite, jag har i och för sig, jag använder den så mycket så att nej, den luktar typ inte klor på Nej. det sättet. Den andra luktar ju badhus. Ja, verkligen bara. exakt. Så den är toppen. Och sen efter den så kör jag alltid det här. Är jättebra. Pink serum. Med niacinamid och B12. Hur skulle du beskriva din hud just nu? Kombinerad. Ja. Men är den liksom som den har varit? Upp, ner? Du bara, jag tar mig en till. Men just nu är det lite dåligt, men det brukar vara bättre. Så att det är lite så mensstyrd. Men det här är väldigt snäll hudvård, så den tar jag. Sen så har jag den här på den, ska man tydligen ha. Enligt min hudtjej. Är det hon du får de här tipsen av? Hon är jätteduktig. Och sen har jag den här typ varannan dag.
retinol. Du känner inte att du börjar liksom flagna? Liksom. Nej, inte alls. Den är skitbra. Nice. Men jag har provat lite olika och det är den bästa jag har testat. Jag kör alltid en billig retinol på händer och dekolletage. Så den här är ju typ så Apoliva. Och då du är duktig på att ta det liksom på händer och Ja, men varje dag. På händer och axlar. Nej, men på dekolletage. Gud, vad Så här inspirerande. kör jag verkligen varje dag. Men då har jag någon billigare variant. För jag vill inte ha min dyr retinol liksom, slösa. Så den är, jag tror den kostar typ 100 spänn. Men gud, det är jättebra att ta på händerna. Eller blanda in i body lotion eller så, du vet. Jättebra. Vad kör jag mer på kvällen? De här är ju skitbra. Speciellt det här. Det är ju riktigt bra. Flaska. Så den brukar jag använda. Men just de här, den. Och den här är ju min kvälls alltid rutin. Har du provat den här? Ja, den där har jag provat. Älskar den. Jättetrevlig. Den är Cloud cream. så trevlig. Den luktar också så gott. Ja. Så det är Den var liksom verkligen min go-to. Och sen alltid den här. Alltså jag sover aldrig utan den. Har du provat den? Nej, aldrig. Den är beroendeframkallande. Oj, och den är som en liten gel. Prova den på läppen om du vågar. Ja. Vågar. Du vågar. Vadå? Men den är liksom, den är så krämig. Oj. Och så luktar den vattenmelon. Den är liksom, Vattenmelon och basilika. vad har jag tänkt på? Men den är min liksom Oj, jättetrevlig. go-to. Och sen den här har jag sett att du också använder. Ja. Men den är ju så härlig. Älskar den. Spritza med. Men den är så dyr i Sverige. Är den? Jo. Jag har fått den av Ida, hon var i Korea. Aha. Så att den är ju väldigt billig där. Då köper man 2 pack. Och sen så, men ibland så har jag ju lite kul så. Den här tycker jag är skitbra. Det är som en sån Ja. peeling toner typ. Eller vad ska man säga? Ja, exakt. Dödar hudceller och så. BHA. Dödar lite hudceller. Den är jättetrevlig. Bagliora är ju från Göteborg så att man vill ju reppa dem. Liksom. Det är därför. Jag kommer ihåg Ida hade mycket Bagliora också. Ja, men det är väldigt bra produkt tycker jag. Ja. Så det är liksom min kvällsrutin. Alltid så. Ansiktskräm, den här älskar jag från Caudalie. Alltså du kör den som... Ja, ögonkräm. Ja, Ja. gud, ja. Och sen den här har du säkert provat. Ja, alltså vet du, jag har fortfarande inte provat den. Men väldigt många lyfter den i badrumsskåpet. Nej, den är grym. det Alltså är så. mot perioddermatit sånt också. Jättebra. Men vad använder du den mest till? Typ akne eller om jag får något utslag någonstans. Eller så det funkar liksom på alla delar av kroppen. Typ. Alltså jag hade lite perioddermatit här typ, för några månader sedan. Och då så sa jag till min hudtjej det. Vad kan det vara? Hon bara, det kan vara perioddermatit. Prova den. Gjorde det. Försvann på typ en dag. Tipsade en annan kompis som har jätteproblem med perioddermatit. Så, om den. Hon hade inte provat. Provade. Det försvann. Så den är liksom min nya typ Cicaplast. Ja, jag fattar. Som bara räddar saker. Jättebra. Och sen då på dagtid brukar jag bara skölja av ansiktet. Brukar inte tvätta med tvål på morgonen. Bara sköljer av. Har jag haft retinol och vet att det är soligt så kanske jag tvättar lite för att det ska vara bra. Säger jag. Vet inte varför. Ja, men för det kanske reagerar, eller? Jag vet inte, jag har bara hört att man typ inte ska ha retinol i solen. Nej, man vågar inte. Nej. Och sen så har jag lite, på morgonen är jag lite så här, lite mer vad känner jag för idag. Den här har jag oftast varje dag. Det är solskydd och fuktighet. Ja. För jag är jättekänslig hud så solskydd kan vara svårt. Och då har jag provat allt. Alltså alla koreanska, allt som man då säger såhär, det får man inte finnar av. Jo, det får jag ändå. Alltså jag vet inte vad det är. Men den här funkar verkligen. Gud vad bra. För Den är jag har också skitbra. en sån Och den är liksom, hud som gärna får utslag av allting. men den här är liksom jättesnäll och gör sitt jobb liksom. Så min soldoktor, Dr. Mikael. Dr. Mikael har sagt till mig. Min hudterapeut, hon sa att så här, det är bättre att du har den här och att du tar rätt mängd än att du tar lite solskydd för att du är rädd för finnar. Så. Nu ska vi prata om ett varumärke som dyker upp så ofta i badrumsskåpet. Den här delen av videon är ett samarbete tillsammans med Face Formula. Och det är ju gamla Elixir Cosmeceuticals. Ni har ju sett båda de här, både innan de brandade om sig och när de har brandat om sig. Så har vi sett dem dyka upp i så många badrumsskåp. SOS-krämen, Niactilen och även här i Sannas badrumsskåp så ser vi massa Face Formula. Och det är samma varumärke som innan, det är samma formuleringar, men de har bytt namn och kostym. Och det här varumärket har funnits i nästan 20 år hos hudterapeuter, kliniker och runt om i Skandinavien. Och jag tänkte att vi skulle djupdyka i några av produkterna som dyker upp i så många badrumsskåp och även Sannas favoriter. Först ut så måste vi prata om SOS-krämen. Alltså hur många badrumsskåp har vi inte sett den här i? Många som har perioddermatit upplever det här som en magiprodukt. Och även typ på små blämmor. Det här är ju en kräm som är antibakteriell och som jobbar med att verkligen
minska de här utslagen som man får. Till exempel när man får periodal dermatit som ofta lägger sig här. Så lägger man på den här och det verkligen lugnar och minskar det här. Men också perfekt som sagt, jag har ju lite aknebenägen hy att lägga på när man får små pliter. För att det verkligen går in och bara lugnar, minskar bakterierna och så vidare. Sen så har vi ju då Niactilen och den såg ut så här innan och den vet jag inte hur många badrumsskåp vi har sett den i. Det är i alla fall extremt många som älskar den här produkten. Den återfuktar, den ger massa glow. Jag upplever nästan att huden liksom stramas upp, får sig ett litet lyft av den här. Den går också in och lugnar, minskar rödhet, jämnar ut hudtonen. Och jag brukar lägga den här på vintern innan min återfuktande kräm. Men man kan också nu till exempel när det blir sommar använda den här istället för återfuktande kräm. Sen så måste vi också lyfta deras Pink Serum. Hur fint är inte den här färgen? Men också att den verkligen går in, återfuktar och stärker hudbarriären. Den har också niacinamid i sig så den går in och liksom jämnar ut hudtonen. Men just att den också ger den här fukten och glowet till huden. Och sist men inte minst, Sannas favorit som jag har börjat testa nu. Det är den här återfuktande krämen med SPF i. Och jag är väldigt kinkig med mina SPFs för att jag just har den här aknebenägna hyn. Så att mycket kan göra att det bryter ut. Så det här är ju en produkt som hon verkligen tipsade om för att det inte ska göra det. Så jag är mycket spänd att fortsätta testa den här. Och jag tycker det verkligen är så roligt med de här produkterna som också säljs på kliniker, rekommenderas av hudterapeuter, jobbar på längre sikt med huden och inte bara är någon trendprodukt. Utan här har man verkligen en serie om man vill gå in och verkligen jobba med sin hud. Och jag länkar alla produkter här under precis som vanligt. Så den är skitbra, men sen tycker jag också att den här är jättebra. Den nya här har jag inte testat. Nej, jag tror att den är ny. Det är den. Och den är då färgad. Ja, och den är faktiskt också jättebra. Och snäll. Ja, för La Roche-Posay gillar man ju. Sen är jag lite såhär, vad är jag sugen på att ha? Jag tycker att det här är ganska trevligt att ha på dagtid. Jag vet inte om man ska ha det på dagtid. Kanske inte. Eller? Men den är så snäll. Ja. Älskar Caudalie, de måste trevliga produkter. Ja. Och sen så ögonkräm också, brukar ta samma, antingen den eller typ den här som många kör. Det här är väldigt trevligt, det är en ny produkt tror jag. Ja, visst Som är det är- deras peach. Ja. Och den är så glossy liksom. Jag tycker för min hud också, för du använder också mycket med niacinamid har jag sett här. Och det funkar ju bra när man har lite acne pro skin. Det var bra, det visste jag det inte. känns som det drar ihop porerna lite. Har du provat sånt här? Vet du, jag har en sån här hemma som jag gav bort igår. Vad tycker du om det? Alltså jag har provat några gånger bara. Och det är ju en väldigt speciell känsla. Jag vet. Jag beskriver det som att det är glassplitter som man Ja, lite exakt. tar in på Riedel shot. Ja, men jag fattar inte Små, vad de små gör. nålar som då kan penetrera in djupare i huden och liksom ge Men effekt jag fattar djupare liksom ner. inte hur det funkar. Nej, och att det är typ någon så sockermolekyl eller vad det då är som då åker in lite. Någonting är det ju. Men du har ingen åsikt? Nej. Alltså, du har inte sett några recept? Nej, ingen åsikt alls. Nej. Jag, bara så här, jag tycker det är spännande att man har den typ. Sen kör jag den här i min varje dag. Jag har under smink. aldrig testat. Nej, alltså den är så bra. Vad är- Den är så bra. Det är som, tänk dig Finns den här i Sverige, eller? sammet på tub. Den finns i Sverige. Jag tror det. Alltså den är så len och så snäll och bara så här. Vad sa du? Fuktkräm? Alltså, gud vad trevligt. Den är så len. Och den sminket blir Mysigt. fint. Ja. Det blir inget luddeludd och sådär liksom. Oj, den lägger sig så fint. Ja. Okej, den kommer jag köpa. Så den här är grym. Dynasty Cream. Elin, lägg på minnet. Så den kör jag. Och sen så gillar jag ju massa så här glow. Jag vill ha glow i Ja. mitt ansikte. Så att den här är ju en produkt som jag har haft alltså, sen den släpptes typ. Just några år det. sedan. Så den här är verkligen en... Och då kör du den efter fuktkrämen typ. Ja, exakt som en primer. Och den här är... Har du provat den? Japp. Ja, jag älskar den. Nej men de är Den otroliga. är så bra. Det är lite andra tips jag har. Ja, men då vill har du vi provat veta- den här? Bland annat. Jajamän, alltså vet du hur tidigt jag var på det här? Var du? Jag var kan alltså tänka mig det. 18 år, var i Frankrike, hade brände läst det här på en blogg back in the days och hade bränt mig. Och det här ska ju vara det bästa. Nej men den är som så man bra. använder. Den är så bra. Och vet du att den funkar för alla typer av brännskador. Jag, Alltså, brände även mig om man- jag brände mig på locktången. På min Jag har axel. behövt. Jättestort Fan, här. jag brände mig ju här i ansiktet nyligen. Jag körde på den här. Ja. Alltså det är liksom... Åh, du brände det riktigt mycket där. Ja. Men den här var alltså succé. Den var otrolig. Och nu Kalle var på bröllop i Aten förra veckan och brände sönder sig. Alltså tänk verkligen så Swedish utomlands och du vet så. Har inte sett solen på ett år. Alltså så. Ja, han var så bränd när han kom hem och han tittade på sig själv mitt. Vi körde den och han blev typ från bränd till brun 2 dagar.
Och det försvann allt. Han bara, vad är det för kräm? Jag bara, jag säger det. Ja. Vad tycker du om sånt här då? När det är kul. Alltså det är väl bara kul, eller hur? Ja. Lemon Sleepen tycker jag är bra. Känner du dig liksom en nivå närmare Hailey Bieber när du har sånt här? Nej, men jag äter dem typ inte. Alltså jag äter dem Lemon Purr bara för att de är goda. De smakar ju ananas. Okej. Och de ska ju då ge så... Vaginal balans. Ja, Typ. exakt. Så man bara, vad? Är det någon probiotika? Ja, probiotika. Så den är ju liksom... Varför den är göttig? Ja, men liksom jag fattar inte riktigt hypen med. Men Lemon Sleepen är ju jättebra. Ja, men den funkar ju. Ja, det här är ju jättebra. Jaha, Ja. berätta mer. Nej men om man Den och Lemon Purr. lite problem man har då. men vet du att om man har så här, du vet, att man kan vara torr. Ja. Eller torr eller att det kliar eller vet, någonting. Det behöver inte vara så här vaginal obalans. Nej. Så att det är Det har du ju katastrof. inte. Nej, Nej. det har jag ju liksom inte. Nej. Men då är den här en jättebra. Men vad är det produkt. som återfuktande? Ja, typ, eller? för snippan. Så att det liksom inte blir... Det är om man känner att man har lite så här, Återställer pH-balansen. man har lite Jättebra. tendens till att typ kanske... Är det något som är på G Ja. som inte ska vara som det ska vara? Då är innan det det den bryter ut, då försvinner det helt. Och då pratar vi liksom... Du tar det en gång och sen så bara... Helt, Och då är det borta. ja, helt otroligt. Jag säger det, du har så mycket tips som andra inte har. Den här är ju jättebra. Ja, den här är så. Purulan, Era alla typ. bröstvårtekräm. Ja, Men tar den på läpparna eller? Ja, på eller läpparna. fortfarande bröstvårtor? borde typ göra det dock. Det blir väl så På här. ärren typ. Ja. Vad har du använt på ärren? Vet du? Alltså I wish. Jag har, vänta jag ska hämta. Alltså jag har ju köpt något som ska tydligen vara så här helt sinnes på R. Som jag inte börjat använda än, som jag ska börja använda. Det är ju den här. Det är någon så här fransk variant som tydligen ska vara så här. Okej, typ ta bort R. Det är som plåster som du sätter på R:en. Så det tänkte jag ska göra i, det är en sån kur du gör. Okej. Så det ska jag börja med nu snart tänkte jag. Hur mycket ärr tycker du att du har fått? Alltså nu ser jag ju ut som Frankenstein. Är det så? Ja, det är verkligen... Man ser verkligen. Ja, gud ja. Jag har precis slutat tejpa. Hur tyckte, för du behövde ju också då, alltså då gör man väl ett sånt här? Ja, eller hur? det är liksom... Ja, det blir ju... Och runt bröstvården, det är liksom, det ser inte grant ut liksom. Nej. Det är inte det här lilla, jag har gjort implantat Nej, rätt så. när utan de det har är så liksom, stucken en liten där. Nej. Ja, men alltså de säger bara så här, ge det tid typ. Ja. Och där jag har opererat med dem också var väldigt så, efter ett år så kollar vi, är du inte nöjd, och även om vi tycker att det ser bra ut så får du laser. Så de är så här, Ja, man kan de vill att det lasra ska bli på... fint, ja. Ja, såklart. Så det känns ändå bra liksom. Mer Parfym. grejer här då. Parfym, ja. Jag älskar ju parfym. Men jag har ju också ganska speciell smak har jag insett. Jag är pick me typ. Ja, verkligen. Alltså jag älskar det, men... Jag är lite... Men jag tror inte att jag gillar de här typiska dofterna. Nej, du är ju... Det här är ju det här är ju en favorit. Ja. Den finns inte kvar. Alltså, Ja, men gillar. men lite egen. Ja, men men jag väldigt gillar det. fräsch. Det här är min Emma Wanen parfym. Jag har en parfym som jag vill att de ska kunna känna igen. Åh, så där att det luktar mamma. Ja, den här är mamma nu små. Den här luktar typ te. Så den är jättesnäll. Ja, jag fattar. Men den har en doft. Och det har en sån där mammadoft. Ja, så det här är, ja jag vet. Alltså, man är ju helt så. Så den är jättetrevlig. Och sen, men annars är det här min parfym nu. Som jag Såklart. använder mest. Ah, Den tycker jag är god. Och jag fattar, den är unik. Är det här hans lilla hörna? Ja, det är det. Det är det Då verkligen. har han den. Han har ingen lock på sin bil. Det är jag. Nej, det är du. Ja, som har gömt den där. Då ska vi se. Men annars använder jag den. Ja, älskar. För doften är ju magisk. Salt and stone. Men det här är hans Love annars, it. ja. Det här är hans, som han har när han ska göra något speciellt. Det är så gulligt så att jag då tar han på faller sig av det. stolen. Det här är hans speciellt kräm. Så när han ska liksom ut... Bröllop eller så. Då tar han den. Då tar han den. Ja, för den blir lite För då blir man färgad. så fin. Ja. Ja, och då Men- känner han sig extra piffig. Ja, det här är så gulligt för att det här har ju liksom, han fick ju ett tips av en så här kompis någon gång. Lite så småskämmigt, typ i necessär när de var på någon så paddelmatch, du vet så. Och nu har ju alla hans polare köpt den här. Ja. Så nu har det liksom stigmat har ju helt dött nu. Nu kör ju alla Och den då här. ser man när de ska på något speciellt och Då- tar de upp krämen. Exakt. Alltså då vet man. Ja. Du ska ut ikväll. Ja, jag älskar ju doft. Är det dofter? Kul va? Vad tycker du? Det här är verkligen... Jag har alltså parfymer åt det här hållet. Ja, jag gillar lite så här hotelldoft. Men nu är det trevligt va? Ja. Den har ändå en liksom så här lite fräsch, jag vet inte. Feminin men ändå inte Nej, exakt. söt. Nej, absolut inte. Jag tror det är trevligt. Oj. När då? Höst. Åh, perfekt. Oj, vad roligt. Så där har de hållit på att dofta sig galen liksom. Kan du göra doftljus också? Ja, men det vill man ju göra. Vi är lite sugna på att kanske göra det samtidigt. Ja, men exakt. ja, vi får se mycket.
hur mycket tid vi har. Jag förstår. Ja, så här är ju då min son. Vi måste få veta ditt hår. Mitt hår, ja. Men här har jag inget hår. Men alltså vet du att jag har inte så mycket produkter för jag får ju, som sist, jag har ju typ ångest för att jag inte har tillräckligt mycket roliga grejer. Jag vill ju vara lite rolig. Jag sa ju att du hade ett av de bästa avsnitten. Ja, men jag använder ju bara så. Ja, den här har jag varje gång jag duschat. Ja. Den är jättebra, det är min Din frisörs frisör egna. som har gjort eget. Hon är alltså jätteduktig. Men den är jättebra, det är även de andra Cute produkterna. design. Alltså fint. Luktar gott. Luktar Och det är jättebra. en sån utredande typ värmeskyddsgrej. Hon har en sån texturprodukt också som man kan ta. Oj gud, sprayar nästan på dig. Nej, det gick bra. Man kan ha den lite som Hur torrpamp känns det nu när du har så... Men du har inte mycket längre än ditt eget kanske. Jag Nej, tänkte säga 5 nu när du har så centimeter. långt. Ja, det är ju typ 5 centimeter extra. Det är den Ja, här det är lilla så biten. fint. Hailey har ju så här nu också. Det är så snyggt. Om man åker inte med koppor. Jag körde ju samma era där med håret. Sen har jag det här, måste köpa nytt. Ja, Älskar den. Men den är slut. Det här är min slut köpa nytt-låda. Förstår du? Så det är liksom sånt som jag tycker om. Hur går det här på dig som också har lite akne-benägenhet? Har den gått bra? Perioder. Ja, för jag tycker samma. Perioder. I love it. Den Man här, kan skapa reaktion. den här är ju bättre. Ja. Men den luktar bajs. Bajs. Oj, får man säga så? Beror på om du vill vara kompis med 50 eller inte. Nej, men den är mycket bättre. Produkten är mycket bättre än den Vad här. heter den bajs? Kan jag Jag vet inte, det är någon doft med den. Den luktar typ silikon. Det kan inte bara vara jag. Är det bara jag så är det bara jag. Den är inte god. Nej. Men det är ju inte Den är inte illa, äcklig, eller? nej. Nej, det luktar inte illa, men det Det är luktar som att den är typ... parfymfri, eller? Det är den ju. Ja. Och ta i lite parfym i samhället. Men det kan produkten är så mycket bättre. Det ska sägas. Så att jag tycker att det här är bättre produkt än Rhodes. Ja. Men, och det här lägger sig snyggare med smink, snyggare på kroppen. Jag tror den är lite billigare. Eller det vet jag inte. Kroppen? Tar Ja, du ja. på kroppen? Ja, armarna så. Dekolletage och... Ja. Hela tiden? Smicksmack. Nej. Ibland. Ja. Är det där din bettskena? Ja. Jag brukar aldrig lägga Det är den så där här det på. ska bli för mig. Så nu la jag den där och Ja. det här kommer vi nog inte kolla. Nej. Så där är liksom vad jag har till håret. Sen så tycker jag också att den här tycker jag är jättebra. Den kul. Jag tycker om den. Du gillar inte den? Nej, men alltså, jag har sett den och varit lite intresserad. Jag har inte testat den. Nej, den är jättebra. Den är inte så stor heller. Nej. Så det är en bra Och resegrej. att den ger lite volym, eller hur? Ja, och du kan ha både i ändarna och i toppen liksom. Ja då. Den här är också jättebra. Vad sjukt, för att den här gav jag också bort igår. Hittade jag den här i någon låda och så, jag vet inte fan. Jag vet, man tänker ju det. Ja. Man tänker ju det. Jag Men det tycker är den en toppen. sån alltså 30 sekunders glansbehandling för håret. Och det blir verkligen, jag har ganska problem med friss. Alltså för mig är det ju typ color wow gånger 100 i mitt hår för att det ska hända någonting och bli lite slik. Men den här har varit jättebra. Så jag har typ slutat med color wow på grund av den. Och då kör du den här i, hur ofta i duschen? Ja, alltså jag tvättar håret 2 gånger i veckan. Så jag kör det 2 gånger i veckan. Sen har jag lite Kerastase-olja typ om jag behöver det. Så. Men, Är det här smink typ så här extra? Ja, alltså sånt jag inte använder. varje dag Ja, utan exakt. ibland när du får feeling för någonting. Här. precis så. Men håller du på att rolla någonting eller så? Eller är det mest nu infraröd mask? Du håller inte på med koppning eller Alltså rolla? eller? när jag väl kör den här så brukar jag ju försöka massera ansiktet lite för att få igång cirkulationen. För jag tycker om känslan. Ja. Men och sen när jag är hos min hudtjej, hon gör ju också så här ansiktsskalpmassage. Och jag går till henne en gång i månaden. Vad kör du i duschen då? Där är du en enkel kvinna. Ja, men jag är nog faktiskt det. Ja. Jag gillar de här. Det här är dock inte min favoritserie. Jag har en annan som heter Density som är min favorit. Men nu är den slut så jag tog upp den här. Just det. Jag fick ju ta upp mina grejer från källaren nu då. När Just. vi skulle filma. För att jag duschar alltid mitt hår där nere annars. Men nu har vi ju vattenläcka och Du kände ingen där nere i skrymslet går Nej, inte ner. Nej. Så då är det liksom de här som jag kör. De är skitbra. De är grymma. Älskar dem. Och sen kör du i den där krämen. Ja, och så den där. Vad stylar du med Dyson eller? Lite blandat. Alltså den här tar ser ganska något. lång tid Ja. att göra. Men den torkar ju sällan samtidigt. Men För det det blir är så från lent. blött till torrt, eller hur? Ja, Alltså den exakt. blåser. Ja. Så den gör ju lite olika. Så nu har jag varit inne i en period där jag typ vill ha beach race för det håller så länge. Du vet. Jag vet. För jag gör det en gång så håller hela veckan typ. Det här får man ju ändå göra lite varje dag då. Ja. Så det är lite olika. Jag är lite perioder. Upplever du stor skillnad när du har lösor i på hållbarhet? Eller har du ett hår som håller ändå? Mitt hår håller ändå. Ja. Jag har ganska mycket hår. Så att, det är också därför jag har så mycket. Om jag har extensions så måste jag ha så jävla många paket. För att det blir liksom, det funkar inte annars. Nej. Så min frisör alltid, varje gång hon tar ut, hon bara jag kan inte förstå hur du kan ha så mycket hår. För man ser typ inte det. Nej. Men hon bara du har så jävla mycket hårstrån tydligen. Jag har inte tjocka hårstrån. Nej, men du jag har väldigt många. Ja. Och då blir det ju så lätt en kant annars. Ja, om och man inte- frissigt och allt det där. Ja. Så att nu är det liksom, ja, det var det. Det var det. Ska vi ta smink? Okej, men det här är så spännande. Har du ätit den här innan? Nej, aldrig. Nej. Och då undrar jag, är det pistage eller vad? Det är det. Är det det? Nästan lite så här Dubai-chokladkänsla, eller? Det är som en pistagekladdkaka ju. Oj.
Jättepistagig. Ja. Men det var gott. Jättegott. Okej. Gott. Vill du gå igenom mitt smink nu? Nu vill jag gå igenom sminket. Undrar om mycket har förändrats sen sist. Du är ju... Skulle du säga att du är en väldigt sminkig person? Ja, Nej. skulle jag inte säga. Tråkig typ. Ganska natural. Den här har jag ju i mitt badrumsskåp så här. För det här är mitt vardagssmink. Den står där. Då vet Väldigt jag. fint. Det känns tryggt. Ja. Men det är ju inte jättemycket grejer egentligen. Men det är liksom ett serum där mitt i allt. Ja, men vet du? Den kör du. Den här har jag börjat med nu. Jag tror den är ny. Det är ju som den Fat Water fast ett Jag serum. älskar den där. Gör det? Hur luktar den då? Alltså jag har till och med använt upp en. Har du? Ja. Jag har använt den några gånger. Tycker du den luktar bajs? Nej, den här luktar ju gott. Den här känner jag igen. Ja. Ja. Så Här borde är parfymen. Ju, ja, så borde ju den andra lukta också. Så gott. Men den här blir väldigt fin. Den här är också ibland bara så. Inget mer. Ja, den är jättefin. I love it. Sen har jag ju som vi pratade om innan alltid den här. Så börjar, för den är också lite bronsig så du får liksom lite liv i luckan. Den här hade jag sist också tror jag. Det tror jag med. Ja, den här har jag använt i liksom... Jag älskar ju den där. Jag har glömt Den är så bra. Alltså Den är helt jag säljer in den här till alla jag känner. Min svärm, alltså alla Du är köper duktig den. på det. Som krämen där uppe. Men den här är, du får så otroligt lyster och perfekt typ av teckning så man kan liksom inte avgöra. Har du någonting eller har du bara Nej. bra hud? Den här är magisk. Har du testat Victoria Beckhams produkter? Nej, jag vill göra det. Men hennes foundation, du kommer dö. Den Kommer är så jag bra. Ja. Som den här, fast lite lättare. Hennes. Alltså den är ännu tunnare i konsistensen. Gud, jag måste skicka till mig. Men för de som inte vill köpa en foundation för, vad är den kostar? 1400 kronor eller något. Nej! Jo. Vilket råd! Ja, det är helt sjukt. Jaha, nej, men då är den med. Så är det här mycket bättre. Men det här är också, jag är också delulu och jag har egentligen gått runt och sagt det. Men det kostar typ 100 spänn. Alltså Nej, till alla det jag gör känner. den inte. Så går du in och kollar och så bara, Sanna det kostar inte alls 100 spänn. Så säger du om allt. Den kostar ändå säkert 500. Nej men typ 699 var det någon som köpte den för mig. Ja. Jag bara, jaha, men det är ju typ så. Men, Typ en ändring. den är så pass dryg tycker jag. Ja, så du har den håller bra. du har den länge. Så den är skita bra, älskar den. Den här har jag precis börjat använda. Ja, under eye. Vad Så tycker har du? man legat under en sten. Jag gillar den när jag inte har någonting annat. Förstår du vad jag menar? Ja. När jag ska vara osminkad, på riktigt osminkad. Då tycker jag om den här. Men annars så kör jag concealer istället. Ja. Vad kör du då? L'Oréal Paris. True match. Ja men alltså Aldrig testat. vet du att den gör sitt jobb? Ja. Alltså så. Du är Alltså, ju väldigt glowy och fin. Tycker du det? Ja. Tack. Men den här gör Har du sitt jobb. concealer idag? Jag har bara concealer, inte den. Jag har typ antingen eller. Du har ingen foundation? Ja. Wow. Not today. Men gud, lägger du den där bara på så? Jag lägger den här där och så lite här. Som och sen Hailey. är det bra. När hon gör 3 prickar. Om man tänker, hur är det möjligt? Ja, men man gör ju lite mer än 3 Ja. prickar. Det är ju 3 liksom, Man utgår från spots. Ja. principen. Ja. Exakt. Så den tycker jag jättemycket om. Den är också bra, den är gul underton tror jag. Och jag tror att jag har det. Ja. Ja, Oliv. oliv typ. Ja. Ja. Det här är en ny favorit. Jag har inte testat. Jag Den har är en sån hemma men jag har så inte... fin. Är den där? Man blir ju livrädd när man ser liksom hur röd den är. Men den är... Ja, den är riktigt röd. Ja, Hur blir den? Kan du ta på handen? Ja. Jag har det lite idag faktiskt. Men Är den den lite blir... pudrig eller? Nej, den är krämig. Men den blir så naturligt Ja. röd. Ser du? Det är Ja, som ett tint. Den är bara... Du får dutta på handen Ja, och sen, och sen liksom ta upp. försiktigt Som så. ni ser, det är ju liksom bara ett... Så blir det ingenting typ. Nej. Men det blir bara perfekt. Ja. Jag älskar den. Så fin. Och det är ju också, många är ju rädd för det som är lite rött, men det är ju det finaste. Det såg jag någon reel att de berättade om Victoria's Secret-modellerna. Att man trodde alltid de hade rosa, men de hade alltid röda blush. För att då ser man ut som man har varit i solen. lite Ja, bara exakt. så. Lever. Den här lever. har jag också. Den älskar jag. I färg. Så den i färg... Jag har glasögon. Toasted Teddy. Ja. Och den här då. Det här är rouge. Det här är bronzer. Jaha, Är du du med? kör den lite som det Ja. Så det här är Men min... alltså, bronzer så? Nej, bronzer så. Nej, hela ansiktet. Tutti balutti. Jaha. Nosen och hela... Nosen och hela- Ja. Det blir Ja. så som på sommartiden. Sommartiden. Så. Då är den... Nej men nu när det börjar bli liksom sommartid, hej. Den Ja. här är... Jag fattar, för Ikonisk. den är ju en blandning av bronzer med Ja, liten Det ser så naturligt kyss. ut och bara så här. Wow. För jag har ju varit ledsen att jag inte kan använda den här nyansen. Det kan du ju. Ja, sådär kan jag använda den. Men jag tänkte så här, det här måste man vara riktig olivperson Ja, för exakt. att kunna Men använda. nej, det kommer gå. Det kommer bli så fint. Kommer Kommer gå, det lovar Ja. jag. Jag har precis testat Kajas setting spray. Aldrig gjort tidigare. Har du inte? Men gud, du har verkligen bott under en sten. Jag vet. Här i Göteborg. Jag vet. Kaja har inte kommit hit än. Nej! Jo, nu finns det ju. Men så den... Det här är min favorit. Ja. Har du testat den glow? Jag har testat alla nu. Ja. Ganska intensivt under en 2 månaders period. Det här är min favorit.
Säg. Ja, så jag har den i full size också, men den här är ju så smidig. Ja. Ja. Söt tycker jag. Så den funkar på mig, för jag har inte använt så mycket setting spray för att jag är ganska glowy hud. Inte glowy, svettig, oljig. Verkligen pick me att säga att man har glowy hud. Jag är för glowy hud. Nej, Men jag med fattar. att jag Den oljig. blir ändå. Ja, Ja. exakt. Så här Dewy, jag har provat Dewy från Anastasia, massa olika brands. På Men mig blir det ett flott bara. ja, och då kan jag ha typ Caudalie, den misten bara, det räcker. Den här har jag haft nu, den är snart slut. Det här är världens finaste produkt. Jag tror jag hade den sist också. Hade du? Jag tror det. Varför har inte jag den om du hade den? Nej, det vet jag inte. Nej, så att jag vet inte. Vet du att den här är så fin? Jag har den som ögonskugga jämt konstant. Alltså den på ögonlocken. Ser ni? Ja. Det Ja, blir vad så fin. Ja, på ögonlocken. För det smälter ihop med hela det här. Jättefin. För att det blir lite blushigt nästan och Exakt. liksom ihop med det. Den är så Men lägger fin. du den någonsin här också? Ja, men det är det jag gör. Ja, det gör det. Alltså jag tar typ på borsten så här och så bara liksom lägger jag. Och så kan jag ibland dutta lite extra här om jag ska göra något speciellt. Den är då i färg peachy. Ja, Och det är deras... jag är så bra. Jag älskar den. Ja, men det är ett inköp till. Ja, men den är verkligen. Det är en sån blir det produkt här. som du alltid har med dig för att du vet att så här, jag vet att jag kommer alltid känna mig snygg med den. Har du testat Armanis liquid blush i färg nummer 11? Nej. Nej, den upplever jag lite samma. Det är också Okej, en ja. sån som bara, det blir så fint till allt. Ja, ögonbryn. Jag har ju provat allt på marknaden typ när det kommer till ögonbryn. Ja. För att jag har varit där, det har varit min grej typ, mina bryn. Nu är det typ inte längre för nu har jag ju börjat ge upp typ. Men du går och gör dem? Det gör jag. Nu var det dock, jag skulle egentligen gått igår. Jaha, men de är så fina. Tycker du? Ja. Då stod jag i badrummet igår och så. Ja, skitsamma. Hur som haver, den här tycker jag är den bästa produkten. För alla såna här blir ju typ grova eller att de blir liksom matta eller alla blir skitfula efter typ en vecka. Det är någonting som händer, men den här tycker jag är den enda som faktiskt håller sig genom. Men blir den verkligen laminerad? Alltså blir Nej, den, naturligare än laminerad tycker jag. Och det är nice. Beror det på hur mycket produkt du tar. Men om du bara använder en normal produkt så blir det bara som att du har typ sprayat dem med hårspray typ. Så den tycker jag är jättebra. Jaha. Och det är ju en sån typ 100 spänn grej. Ja. Det här det är på riktigt då. Det var väl din enda. Så den är jättebra, så den kör jag. Och sen så, alltså jag tar det jag har hemma i bryn. Ja. Och om den tar slut så går jag till närmsta och bara tar den. Så. För jag tänker Det är att, en liten penna där. ja, men jag tycker inte att det är så stor skillnad, men det kanske det gör. Tycker du det? Nej, jag använder inte en sån. Nej, Jag kör bara någon liten sån. det får vara bra. Ja. Och här tar jag bara i kanterna så. Ja. Så. Eller jag var i alla fall mer en sån brynperson förut. Att jag höll på mycket och liksom målade och Men var inte det så fixade och himla grejer. poppis Jo, med det de här var nog det. pomadesen och Ja. allt det där? Men nu är man lite mer så, borsta bara lite. Och så Ja, ska det vara fint. lite penna vill jag gärna ha och då tar jag vad som helst. Den här är från It Cosmetics och den är väl toppen. Ja. Ja. Om jag ska hålla på, vad heter det när man kontourar? Ja. Ja, då har jag denna. Vad är det här? Kaja. Ja. En av deras... Ja, det är typ concealer. Jaha, det är Fattar deras... du? Jag var så, jag har aldrig sett vad det är för Förlåt produkt. mig, men den här är en concealer. Förlåt men den mig. är en mörk nyans. Ja, exakt. Så den har jag som kontor. Kör du ändå lite så? Ja, lite på nosen kan jag köra. Har du och- testat någon av alla de här? Alltså, Victoria Beckham har ju en sån. Inte provat. Nej. Den hade du också älskat. Hade jag det? Ja, många säger Den ju det. är next level Jag om du ville gillar den. ju köpa hem alla borstar hon har, för de är så fina. Det är så dyrt. Jag vet. Har du sett de här nya liquid, alltså hennes bronzer och Jag vet. som är som en stain? Ja, och den ska man ju tydligen älska. Nej, man får nog faktiskt ta sig en sväng in till. Det finns allt. Finns det här? Kao finns ju här. Ja, det gör det. Kanske Så inte där kan man ju slutsålt köpa här. såna grejer. För du vet, allt är slutsålt. Foundationen, bronzern, allting kommer i en Men det är juli. folk här i Göteborg så förstår inte folk. Så det finns här. Vet du? Ja. Bästa. Jag tror det är svårare att få tag på i Stockholm. än Ja, vad det är men här. alltså vet du, jag älskar att shoppa när jag är hemma i Övik. För jag bara, det här är inte slutsålt. Nej, det är väl inte samma grej. Och sen har vi lite, den här tycker jag är jättebra borste. Till typ den och så. F12. Sen har jag gjort sån här Korean lip blush nu nyligen. Vet du vad det är? nice. Ja, vi gjorde det i Korea. Ja, ni gjorde det i Korea, okej. Man behöver inte åka så långt. Nej. Man kan ju åka till Göteborg. Helvete. Ja. Nej, men... Jag gillar att ha det som ursäkt. Ja, exakt. Jag köper det. Men då ska man ju vara ganska noggrann med SPF efter. Ja. Så då har jag det här alltid. Bara ett stick. Men gud vad 50. bra. Det har jag inte tänkt på faktiskt. Nej, men nu har jag det här så... Tar du på? Men det Exakt. smakar inte eller? Nej, det här kan är jag- helt, Jag är så äcklad av när det Nej, det smakar. luktar lite vax typ. Ja, Ja, det går an. ja det går an. Upplever du fin skillnad liksom på läpparna? Ja, men jag tror att jag behöver göra en gång till. Är dina läppar naturliga? Men jag gjorde fillers innan bröllopet. Ja. Men jag har varit så här, ska jag ta bort det eller inte? Nej.
Ja, men det har migrerat lite här på den sidan. Och jag är jättefiffig. Fan vad de alltid gör det för folk. Alltså, Så jag kommer aldrig mer göra det igen. Jag gjorde det innan vårt bröllop för jag tyckte att det var en kul grej. Gud vad vågat du gör inför ett Jag vet, men helt tokig. hade ju kunnat bli jättedåligt. Har inte gjort någonting sedan dess. Nej. Jag tror det var lite bridezilla av mig. Bara så här, det var någon som sa att det är så mycket mer återfuktat ut. Ja. Alltså, ja, och det gör det ju på ett sätt. Det gör det. Men kommer inte göra om det. Nej. Men botoxen kör du fortfarande? Ja. Ja, men mycket för ditt huvud. Ja, men oj, så överallt. Nej men så, ja det är väl härligt liksom. Men märker du stor skillnad på din migrän? Ja, enorm. Ja, men jag fattar det för att man rör sig ju inte. Ja, och alltså spänner. enorm skillnad märker jag på migränen. Och sen tror jag att man får ju rätt bra glow av det också. Jag Alltså vet. det ska man inte sticka under stolen med. Ja, det ska ju folk veta, det har vi pratat om många gånger. Men att det glowet, man kan nästan se när folk har ett sånt glow. Eller vanligt glow. Absolut. Och så det gör jag ju absolut. Men, och det var någon gång nu för ett år sedan ungefär som det måste vara typ ungefär ett år sedan. Så gjorde jag och då blev jag så här, gör så mycket jag bara kan typ. Och då övergjorde jag ju det en gång. Bara för att jag typ, hon bara, vill du prova lite här och här? För jag gick till ett annat ställe än vad jag brukar gå till. Såg inte klokt ut. Alltså i så här resting face, jättefint. Men så när man skrattar man bara, man ser helt sjuk ut. Så då la jag på ställen som jag annars inte har lagt på. Så nu lägger jag bara liksom panna här. Ja, käkarna har jag ju slutat lägga i nu. Så det är väl inte den här som försvinner typ. Ja. Jag hade en kompis nu som gick till någon ny och hon såg ut så här. Nej, fy faro. Hon bara, vad kul. Då ska jag sminka mig för hon får lyfta ögat så här när hon ska sminka sig. För hon kan ju inte röra upp den någonting. Nej, så det ska man tänka på. Man ska inte göra sådana dumma grejer. Gå inte och gör några dumma grejer. Nej, verkligen inte. Den här hade jag ju sminkade mig med i en video när jag var med Kalle och dem. Aha. Så liksom, jag tänkte inte på det, men den blev ju typ Viral? jättepopulär efter Vadå, det. bland Vad deras har följare? de på? Ja, vad har de på läpparna? Vadå, har de så mycket tjejer som följer? Ja, jag tror det är mycket flickvänner så. Och det var det här då? Ja, det här är en sån folk förstår inte produkten. Kan du visa? Ja, men det är ju det är tint, så man får vara lite noggrann då. Färgen är jättefin. Den här färgen heter Tea Time. Det här är som ett tint, så när du lägger den ser det som ett gloss. Den torkar den in och blir som ett tint. Så den bara fortsätter sitta där? Men den håller ju bättre än alla andra tint som finns på marknaden. Aha. Alltså bättre än Huda, bättre än NYX. Va? Ja, det går inte att jämföra. Den här sitter hela dagen och ser fin ut hela dagen. Så sen går det bara på med ett gloss över. Och så kommer den liksom vara kvar sådär fint liksom. Så den har jag nu. Aha. På läppen. Men gud, den där. Och det är också en 100 kronors grej. Ja, Elin. Alltså den är liksom grym. Elin, kommer du skicka det till mig? Gud vad roligt. Hur vet vi att den blev lite viral? Sa de det eller? Ja, men det blev ju i kommentarsfältet och jag fick så mycket DM så det var helt sjukt. Vad är det du har på läpparna? Och då var det den. Ja, det var det den. Lilla goa. Ja, färgen är perfekt så den är jättebra. Till läppar nu då. Den här är på ögonen förresten. När jag ska I göra brun? något- Nej, den är röd. Fan, jag har letat efter en sån röd. Jag jag hade ska på ingen middag aning eller om du någonting. hade det. Den här. Den måste vara Den ny är eller? så... Det vet jag inte. du Jag har visa haft den lite ett halvår där? någonting tror jag. Aha. Men den är liksom... Fint. Det finns inget snyggare och sexigare än att man Jag har vet. det. Om man är Alltså- så på middag på dejt eller du vet. Den där färgen tar också fram ögonfärger så fint. Ja, det är bara... om man är lite så, det har lite varma toner i håret som både du och jag har. Jättefin. Så den här är grym, den är från All I Am. Och sen deras mascara, den har jag ju köpt flera år. Jag älskar den. Burgundy Grace heter den här. Det här är favoritprodukter, läppar. Det är så viktigt för mig. Ja, Det här. det är så mycket. Hjärtefråga. Hjärtefrågan du har. Så den här är min absoluta favorit. Den är från NYX. Nej, Bobbi Bobbi Brown. Brown. NYX. I nude. I färgen nude, ja, och den här är så fin. Oj vad fin den är. Men det här är ju för er, alltså det är min dröm att vara dina färger. Alltså Hailey Bieber. Jag tittar ju på henne och tänker, jag vill ha samma läpppenna. Men det går ju aldrig. Kommer du ihåg när vi spelade in badrumsskåp när Petra sa, men ha lite brunare läpppenna. Så testade hon det. Hon bara, förresten, ha inte det. Jag kan inte Vad ha har du det. nu då? Ingenting. Ingenting? Nej. Gud så naturligt. Nu har jag ju min Ja, Korean. men den är verkligen fin på dig. Ja, Min är inte lika skarp. Så Nej. jag måste göra igen. Ja. Jag hade för naturlig färg. Vi fick lite skarpt. Alltså, men det gillar jag ändå. Nu kan jag tycka. Klipp till. Så en sak jag har insett är att jag aldrig ska skaffa fillers. För så här vill jag inte se ut. Nej. Därefter var jag ju tveksam vad vi hade gjort. Ja, jag förstår. Men den här också då. Från Refy. Den här är ju som Rhodes som penna, ni vet vilka jag menar. Ja. Men den här, Rhodes har fått ganska mycket kritik ju, för att den inte sitter. För att det bara glider av. Den här sitter. Har du sett att L'Oréal Paris har släppt sådana nu? Nej, jag har inte sett. Nej, i USA. Vad sjukt alltså. Men alla gör det. Ja, jag vet. Ja, de är ganska bra. Men den kan jag verkligen rekommendera. Den är i färgen Stone.
Och den är också jättefin. Vad fint. Lägger du den då lite liksom overline Ja, kan nästan man sudda lite? ut lite typ. Jättefint. Så de älskar jag. Har du visat den där? Huda Beauty? Nej, det har jag inte gjort. Förlåt mig. Contour. Det är liksom som en contourfärg då. Exakt. Och den också. Jag gillar ju de här färgerna som du Jag ser. ser det. Men de här tycker jag är jättebra. Och den här älskar jag hur man skruvar upp. Alltså Trevligt. jag hatar ju Slipper att man. hålla på, alltså man gör ju inte det. Nej, jag vet vet. du att det här är, kan jag vet inte som kan erkänna, men när den är liksom, när toppen är platt, då är pennan typ förbrukad. Då byter du. Ja, Då tar du den. och så får den ligga i lådan i ett halvår Ja. tills jag typ Tills du har mår. tappat bort någon annan och inte har ett val typ. Så är I jag. hear you. Jag fattar inte. Har folk pennvässare med sig då eller? Ja men jag tror visst har det. Alltså jag tänker typ Bianca är väl någon som har det. Hon har väl liksom hela kittet så, Tror du? med västar och grejer. Jag Som tror. var nya. Kanske. Eller ja jag vet, jo i och för sig. Jättemånga nya bara. Ja, hur som haver. Du som också gjort lipblush. SPF är ju faktiskt jätteviktig. Den är så viktig. Ah, Får inte gud. glömma det. Nej. Det har jag verkligen glömt. Ja, för då kan du vet att du kan få ärrbildningar av sol på. Ja, det är därför jag är så. Jag är mer noga på läppen än Nu börjar jag ansiktet typ. Nej men det är sommar inte över än. Nej. Summer isn't over Nej, yet. jag vet. Men jag var ju just på Ibiza en vecka. Ja, det var väldigt dumt. Ja, det var inte. Men då ska jag skicka med dig att då ska du ha typ, om du vill ha gloss då. Det smakar inte den där äckligt. Jag har för mig att det är så här jätteobehagligt Nej. när det råkar komma in i munnen. Jag får... Nej. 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 Okej, Smakar ingenting. då ska jag väl köpa någon sån här. Men typ sån här har jag också bara. Ja. I väskan som fyller på. Ja, Ja. gud. För nu vill jag inte ha ärr. Jag är så, Nej. jag blev, det var så nu har. stor... Håll käft. Ja, nej så är det med det. Så är det med det. Man vill inte ha ärrbildning. Nej, det vill man Nej. inte ha. Det var Som en ganska jag stor har. process för mig att göra den här Korean blushen. För jag var så rädd för det här. Det var inte stor process för mig för jag hade ingen aning vad jag gav mig in på. Nej, gud. Uppenbarligen. Men Emilia, du måste lova mig att du har SPF på läpparna i sommar. Jag kommer ju gå och köpa direkt. Ja, jätteviktigt. Det börjar ju spricka upp, ser du det? Jag vet, det börjar spricka upp Ja. verkligen. Lagom till när man ska liksom ta sig ett litet glas. Ja, härligt va? Men här har vi rutinen. Ja, jag tror turinen. Rutinen. Ja. Är du ofta osminkad? Eller har du alltid någon? Nej. Nej. Ja, alltså 90% av tiden så är jag osminkad tror jag. Alltså, du ska se hur jag ser ut på kontoret, det är katastrof. Men det är väl som alla andra. Men du vet man bara så. Men hade man haft kontor i stan så hade man kanske ändå känt att man du vet Måste så. typ. Ja, och jag tror det är bra. så. Men jag åker och lämnar i pyjamas, åker raka vägen till Högsbo, parkerar utanför, går in, sitter där i 8 timmar, går ut. Du vet. Du har inte såna chicka träningskläder och lite... Du känns som Kanske du någon har annans, det. kanske någon annans ögon, men man själv känner sig så här, Ja, det känns lortigt liksom. Ja. Men du är nog snygg. Ja. Det tror jag. Okej, det är vårt sista segment. Okej. Du har fått tagit dina favoriter Ja. och jag har tagit produkter jag ska köpa. Ja. Vad har du tagit? Den här, för att den gör, det blir verkligen det är en produkt som man får en sån här wow-effekt av. Den här. Ja. Jag tycker också inför sommaren nu. Om Gud, folk vad är mycket i Europa och så. Ja. Så köp den här, för den finns väl inte i Sverige va? Nej precis, jag tänkte ju säga det. Synd. Frankrike, Spanien och så. Apotek. Ja, Otrolig produkt. säkert en 100. Ja, typ ja. Ja. Klipp Det är till. bra. Ja, alltså säkert en liten 100. Och den här, alltså den är Den där magisk. ska jag också ha ja. Solskydd för oss som tycker att solskydd är lite knepigt i ansiktet. Så. Och den här. Just det. Nej, jag Alltså skulle den ha här den är, också. ja men den här är så bra. Nej, den är... Och du vet, Är den också så bra eller doftar den bara gott och ser kul ut? nej, den är så bra. Alltså du vaknar upp med typ fortfarande på läpparna. Trevligt att det fortfarande är moist. Och så är den så du vet vattenmelon. Din man kommer tycka om att den är jättekul liksom. Ja. Gud vad du Men smakar han gott. hatar när jag har saker på läpparna. Jaha, ja, men det är ju kall också men den här tycker han smakar gott. Det smakar lite godis. Lite Det är som om man ligger och hånglar loss där uppe egentligen. Ja, det är därför du gillar den så mycket. Nej, Är det din hångelkräm? Jo! Jag gillar inte heller att hångla. Är du en, nej, jag tänkte fråga, är du en hånglare? Nej, du är det. Nej. Nej, alltså, alltså det är så konstigt, eller? Kalle tycker att det är så tråkigt att jag inte är en hånglare också. Min För kille män är- gillar ju att hångla. Ja, det är det. Förutom en kollega på mitt jobb. Hon är riktig och hennes man är inte alls. Nej. Men jag tycker det är en märklig... Alltså man hånglade när man var liksom... Ja, nej, Eller jag kyss är Ja. bättre än hångel. Ja. Så var det. Jag ska köpa den här krämen. Ja men den är grym. Jag ska Den- bara försöka hitta den i den här... Du kommer Made in älska Korea. den. Ja. Ja. Och sen blir det ju den här blushen som Ja. jag inte har köpt sen sist. Eller glow eller vad vi nu kallar det. Ja men den är grym. Everything, all around. Och så blir det ju läppfärgen. Men du kanske har sålt slut på den här. Tea time. Hela L'Oreal. Hela L'Oreal. Mega hybris. Ja. La ni adlink under deras? Nej, jag skulle gjort det. Skulle jag smyga in din egen lilla adlink? Jag går in på Kalles dator och bara. Lägg din adlink.
Ja, gud vad trevligt vi har haft det. Ja, så mysigt. Ja, jag vill du ju får gärna aldrig flytta lämna. in här om du vill. Ja, gärna. Säg inte det. Ni kan ta varsitt. Ja, säg inte det för då är jag ju här. Sitter jag där i badkaret. Bjud inte in nu. Ja, Jag har en påse till dig där. Har du det? Den lilla påsen. Den lilla? Den lilla påsen. Är det här min midsommarklänning? Jag hoppas det. Det hade varit kul. Det hade varit skoj. Ja. Ja, jag Den tror vita det. drömmen. Ja, den är väldigt fin. Gud vad Ja. glad jag blir att jag får gåva. Ja. Men jag har ingen gåva till dig. Nej, men det är bara att du har en gåva. Är det? Som en skänk från ovan. Alltså wow! Tack alla ni som har tittat. Ja. Vi ses snart igen. Hejdå!